välkomna till veckans avsnitt av Mitt i Schack. Precis som vanligt så har vi förberett ett nytt avsnitt som innehåller lite schackhistoria, ett nytt schackproblem, öppningsskola och Albert som kommer fortsätta vandringen in i Machiavellis tankevärld och analysera den schackliga anknytningen. Men innan jag lämnar över till Albert så vill jag naturligtvis först presentera senaste nytt från schackvärlden. Först och främst så är det med stolthet som vi berättar att professor Arne Johansson har skrivit och publicerat en ny bok om den svenska schacklitteraturens historia fram till 1900-talet. Det är en fantastisk bok som vackert illustrerar den svenska schacklitteraturen i dess tidiga ålder med många fina bilder. På andra sidan jorden bjuder Vietnams schackförbund in till den andra upplagan av HD Bank Cup Open som kommer att spelas med start den 1 mars i Ho Chi Minh City, Vietnam. Den nioronde kejserturneringen har en prispott på $30,000, så skynda er och anmäl er om ni har chansen. Den första etappen i Vladimir Petrov Memorial spelades under torsdagen och fredagen på Jurmala stadsmuseum i Lettland. Turneringen spelades i två grupper baserat på rating och över 9 ronder med 15 minuter plus 6 sekunder per drag i betänketid. De 4 bäst placerade från A-turneringen, Friedman, Kajrullin, Krasenkov och Kolavalenko, kvalificerade sig till finalen var de möts upp av Ivanchuk, Morozevic, Mamedov och Shirov. Den mycket populära Games Festival är tillbaka. Den kommer att hållas på femstjärniga Portokaras Grand Resort i Halkidiki i norra Grekland mellan den 16 och 22 april och inkluderar The World Amateur Chess Championship, Alexander the Great Open och Hebi Open. Redan 2 månader innan startskottet går av finns över 200 registrerade spelare från Brasilien, Norge, Filippinerna, USA och Indien för att räkna upp några exempel. Så festivalen ser redan nu ut att slå rekord i år. Och vi ska också passa på att gratulera polske mästaren, stormästaren Mateusz Bartel som vann 2012 års upplaga av Aeroflot Open som avslutades i veckan i Moskva. Vi vill även passa på att gratulera Dragan Solokan som nyligen vann det turkiska mästerskapet efter sin seger i sista ronden mot den unge Ege Koksal. Ett annat nationellt mästerskap som nyligen avgjordes var den 34:e bulgariska öppna mästerskapet, också känt som Georgi Trinnikov Memorial, som vanns av ingen mindre än stormästaren Ivan Cheparinov. Grattis! Och nu så är det dags för Albert, så varsågoda! Den här gången tänkte att vi skulle tala om de nya furstendömen som erövras med andras trupper och med andras goda tur. Visst låter det som den ideala lösningen. Man erhåller det man vill ha utan att behöva betala priset för striden med sina egna män eller pjäser. Men det finns risker med att få makten serverad av någon annan. Den främsta är att man inte har kontroll. Folket har ingen lojalitet mot dig och legitimiteten för din maktutövning kan alltid ifrågasättas. En furste som erhållit sin makt av någon annan måste förlita sig på att givarens välvilja och tur består. Och som Machiavelli skrev, välvilja och god tur är två oerhört ombytliga och instabila ting. Jag tycker att den här tanken påminner lite om gambitar i schack. Låt mig ge ett exempel. Ni har säkert hört om nordisk gambit. Ni vet den var vit i sina 5 första drag offrar 2 bönder på damflygen. Svart serveras ett avsevärt materiellt överläge. Med 2 bönder till godo kan man vanligen enkelt vinna ett parti. Men efter den här öppningen ligger svart så mycket efter i utvecklingen att ställningen är mycket sämre för svart än för vit, trots att man har 2 extra bönder. De 2 löpardiagonalerna och damen kan tillsammans snabbt skapa ett allvarligt hot. Och det beror på att svart har låtit vit styra spelet, att man passivt har rättat sig och tagit emot en viss materiell fördel och nu ligger i vitspelens nåd. Det är som att köra en bil och sen släppa ratten och låta någon eller något annat kontrollera vad som händer härnäst. Nej, de bästa lösningarna ut ur nordisk gambit bygger på att svart offrar tillbaka bönder och skaffar sig en egen makt istället för att ta emot den som räckts fram av någon annan. Jag tror att man kan applicera det här på det mesta i livet. För det som någon klok person någon gång sa i tiden. Det bästa i livet,
det som verkligen är värt att ha, är det som man har kämpat hårt för själv för att åstadkomma. Och sen så är det ju också så att det är först när man har vet hur mycket blod, svett och tårar som något har kostat en som man verkligen kan uppskatta det på riktigt. Förra veckan så analyserade vi det damindiska försvaret, något vi kommer att fortsätta med även i veckans avsnitt. Vi tog oss då en titt på den grundläggande planen i öppningen och idag tänkte jag att vi skulle ta och se på vad som händer efter löpare till B4 schack och löpare till D2 i den här ställningen. En variant som nämndes förbigående i förra avsnittet. Svart har nu nått en ställning var han har ganska många drag att välja bland, som till exempel löpare tar på D2 schack, A5, dam till E7 och löpare till E7. Löpare tar på D2 schack är det mest populära draget i ställningen och vit svarar med att ta tillbaka med sin dam. Anledningen till att vit föredrar att ta tillbaka med sin dam istället för springaren är då den står bättre på C3 än på D2. Svart ska här rockera och för de som tycker att ställningen ser tråkig ut så har jag en speciell variant för er den här gången. För om nu svart efter vit springer till C3 skulle komma att spela springare till E4 och att vit nu skulle svara med dam till C2 som i sin tur skulle följas av svart springare tar på C3 så kan vit här istället för att ta på C3 spela springare till G5. Svart är vid draget, han har två pjäser som hänger och vit hotar att schackmatta honom i ett drag. Men till sin fördel så har svart faktiskt en pjäs mer. Och så hänger faktiskt även den vita springaren på G5 och löparen på G2. Så vad ska svart spela? Jo, svart har här att välja bland två drag. Springare till E4 eller damtar på G5. Efter springare till E4 så kan vit välja bland annat att slå springaren på E4 med sin egna springare eller med sin löpare. Det kan verka som om springare tar på E4 kan vara ett dåligt drag då springaren och löparen blir bundna. Något som speciellt uppmärksammas efter svart F5. Men här kan vi faktiskt ta sig ur sina problem genom att spela springare till F6 schack. Och efter att tornet tar på F6 så är det bara att ta på B7 med löparen och så vinner vi kvalitet. Istället för att spela F5 så ska svart spela springare till C6 för att nå en utjämnad ställning. Det andra möjliga draget, löpare tar på E4, kan framstå som mer lockande då det säkerställer att vit vinner kvalitet. Något som efter springare tar på E4 krävde att svart skulle göra ett misstag. För nu är det nämligen så att om svart inte vill förlora sin H7-bonde så måste han byta löpare på E4. Varefter vi når en ställning var vit igen hotar att matta på H7. Men nu även också tornet på A8. Självklart så ger svart här upp sitt torn genom att ta på G5 med sin dam. Och därigenom garderar sig mot matten. Vi tar nu på A8 och svart ska här spela springare till C6. Ställningen är mycket komplicerad och även om vit har det materiella övertaget så är ställningen fortfarande lika då vits pjäser är förhållandevis ineffektiva i jämförelse med svarts. Om vi återvänder till innan svart springer till E4 så ser vi svarts andra möjliga drag. Dam tar på G5. Om svart spelar det här draget så måste vit svara med att ta på B7 och mot det så ska svart ta med sin springare på E2. Man kan tycka att det här draget framstår som ett onödigt offer. Men det stämmer inte, då springaren faktiskt inte kan gå någon annanstans. Så istället för att passivt vänta på att vit ska plocka springaren så får svart genom det här draget en extra bonde. Viktigt är här att notera att vit inte ska ta tornet än, utan istället ta springaren på E2. Detta då svart annars kan ta på D4 och därigenom orsaka en hel del problem för vit. Så efter springare tar på E2 så utvecklar svart springaren på C6 och nu så byter vit sin löpare mot ett torn på A8. Skillnaden mellan den här varianten och den som uppkom efter springare till E4 och löpare tar på E4 är att svart har fått en bonde extra i utbytet. Men för den här extra bonden så har vit köpt frihet för sin dam. Hur partiet kommer att fortsätta härifrån är väldigt intressant att se. Man måste vara försiktig för som vit här så att man inte släpper några bönder extra, för då kan hemska konsekvenser följa. Så innan vi avslutar veckans avsnitt så vill jag att ni kommer ihåg att taktik i schack är en del av spelet
Och även om ställningen kan verka seg så kan enkla drag som dam till c2 och springare tar på c3 leda till ställningar där man måste vara väldigt försiktig. Vi avslutar nu och så lämnar vi över till Antonia som kommer att bjuda på mer taktik i ett nytt schackproblem. Så varsågoda! Och så var det dags igen för veckans schackproblem. Om ni tyckte att förra veckans problem var komplicerat och nära på omöjligt att lösa, så står ni idag inför en ännu tuffare uppgift. Men ge inte upp direkt för det. Se det istället som om ni står på gymmet och framför vikterna, och istället för att välja 3 kilos hantlarna tar ni dem där på 4 kilo och kämpar igenom 2 extra set. Så är ni redo? Ni har en minut på er att hitta schackmatt i 3 drag som vit utför på svart. Lycka till! Daja, låt oss nu se ifall ni hittar en rätt kombination. Ni fick ju visserligen stiga första draget, men om vi bortser från det lite snabbt så antar jag att de varianter ni tittade på inleddes med antingen springer C5 eller springer slår C7 eller dam slår B7. Om vi börjar med damoffret så kan vi ju snabbt konstatera att det inte resulterar i en matt i 3 drag. Det ser ju i för sig väldigt modigt ut, men efter det att kungen slår damen kommer vi inte matta inom de 2 drag som återstår. Varianten springer C5 ser ut som den har potential med planen att matta på B7. Men efter bonde B6 har vi en matt först efter 4 drag och inte 3. Och varianten springer slår C7 ger oss inte heller en matt i 3 drag utan i bästa fall i 4 drag. Så de här 3 varianterna är alltså värdelösa för oss. Rätt första drag är ju det oerhört finurliga draget torn C6. Svart har här 3 alternativa svar. Han kan slå springaren, han kan slå tornet eller så kan han gå ner med kungen till A8. Slår svart springaren spelar vi torn slår C7 schack och efter kung A8 är det matt på B7. Så om vi backar tillbaka till efter torn C6 och svart här väljer att slå tornet spelar vi springare C5. Svart kan här inte göra någonting annat än att flytta på kungen och då kan han ju bara att välja gå till A8 vilket låter oss spela dam till B7 schackmatt igen. Och så tar vi svarts sista alternativ, nämligen att gå ner med kungen direkt till A8. Vi spelar då torn slår C7. Svart kan här välja 2 fortsättningar. Antingen kung A7 eller bonde B6. Om kungen går till A7 mattar vi såklart med damen slår B7 schackmatt. Men om svart väljer bondedraget här så får vi istället dra matten och damen till D5 med en lika så vacker schackmatt. Så, jättebra jobbat allesammans. Jag ska vara helt ärlig med er och erkänna att det tog ett tag för mig också att hitta alla varianterna i det här problemet. Men den som letar efter något gott letar ju aldrig för länge. Nu så är det dags för veckans schackhistoriska avsnitt med professor Arne Johansson. Och kvällens tema är Adolf Ludwig Gustav Fredrik Albert Baden. Så varsågoda. Jag berättade i slutet av november förra året om ett ganska märkligt porträtt på Gripsholms slott. Det var ett porträtt av en person som är känd under namnet Badin, som i franska ungefär betyder lustig kurre. Ja, han föddes troligen 1747 i Västindien på den danska ön Saint Croix och var en liten slavpojke då han föddes till Danmark och så småningom hamnade vid det svenska hovet hos drottning Louisa Ulrika. Ja, han döptes i Sverige till Adolf Ludwig Gustav Fredrik Albert Baden.
men hade ursprungligen det korta namnet Kushi och kallades som sagt helt enkelt Badang. Han blev lekkamrat till kungabarnen och sedermera en känd figur i teaterlivet i Stockholm och i samhällslivet i stort vid den tiden. Men åtminstone jag trodde nog att han var ganska bortglömd. Men den slutsatsen kanske måste modifieras lite. På porträttet så ser vi honom sitta framför ett schackbräde. Och när vi nyligen besökte Nordiska museet så lyckades vi faktiskt just lokalisera det här brädet. Ja, där kunde vi också beskåda de fantastiska små schackpjäser som Adolf Fredrik själv tillverkat och skänkt till sin gemål Louisa Ulrika, vars schackintresse verkar ha varit väl utvecklat. Ja, det är ju därför inte helt oväntat att även Badin fick lära sig schack. En sak som jag missat då jag berättade om Badin förra gången var att han var föremål för en pjäs som spelades på Månteatern i Lund under våren 2010. Pjäsen hette Porslinsnegrer och Badin spelades här av Alexander Karim som ses på den här bilden tagen av Peter Westrup. Även regissören till den här pjäsen, Dennis Magnusson, tyckte att Badin var bortglömd, för underrubriken till pjäsen var Badin och hans tid, ett bortglömt kapitel i svensk historia. Ja, en ytterligare sak som jag missade förra gången som jag berättade om Badin var att Hans Alfredsson skrev en artikel om Badin-porträttet i årsboken 1987 för Statens konstmuseer. Jag tror boken helt enkelt fått titeln Porträtt och är redigerad av G. Jonsson. Hans Alfredssons artikel heter Svart spelar vit. Och den inleds med att han konstaterar att porträttet är målat av den svenska rokokons porträttmålare på modet, Gustav Lundberg, som levde mellan 1695 och ända fram till 1786. I artikeln ger lite bakgrundsdata om Badin, men framför allt så använder Hasse Alfredsson porträttet, som ju bara avbildar ett hörn av brädet, för att spekulera om och kring hur hela ställningen skulle kunna se ut. Ja, han skriver, citat, låt oss låtsas att Badin just håller på med ett parti med sin ungefär jämnårige lekkamrat unge prins Gustav, sedemerad kallad den tredje. Han konstaterar att Badin, som håller en springare i handen, spelar vit och att hans nöjda min antyder att han har en vinnande position. Som Hasse föreslår skulle kunna se ut så här. Jag citerar vidare artikeln. Nu drar Badin ner sitt torn från H8 till H1. Schack. Prins Gustav inser det hopplösa i situationen och välter i vredesmod sin löpare på D4 så att den faller framåt och blir liggande på tavlan. Badin lyfter leende och segerviss redan nu sin springare på E4. Klick. Nu målar Lundberg situationen. Slutcitat där. Ja, Badin bör nu sätta ner springaren på G3 och säga schack. Om svart nu flyttar kungen till H2 så blir han matt efter springare F1 schack. Följt av till exempel G tar F1 och promoveras till dam. Varefter han spelar torn H8, dam H3 och torn gånger H3 matt. Om svart istället besvarar springarschacken med kung G1 så följer torn E1 schack. Om nu kung H2 så följer dam H4 matt och på kung gånger F2 så följer torn E2 schack, kung G1 och torn gånger G2 matt. Ja, så Alfredsson avslutar artikeln med citat. Badin kan nu lugnt resa sig och gå bort till det lilla kinesiska porslinsbordet där en betjänt står och få sig ett glas välförtjänt bischoff. Ja, med den här kompletteringen till den tidigare lilla parentesen i schackhistorien så avslutar vi dagens avsnitt, men återkommer nästa vecka. Så vi ses då. Ni ska ha ett stort tack för att ni tittade på kvällens avsnitt av Mitt i Schack. Jag hoppas att ni är tillbaka igen nästa vecka, för det är ju vi. Vi ses då. Hej då!